Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om en sekulär stat och ett mångreligiöst land. Vi ska titta på Sveriges religiösa historia. Vi går också igenom religionsfriheten och dagens religioner i Sverige. Det här är viktigt för att förstå det svenska samhället. Sverige är idag en sekulär stat. En sekulär stat betyder att staten är religiöst neutral. Staten tar inte ställning för eller emot någon religion. Religionsfriheten är skyddad i Sveriges grundlag. Alla har rätt att tro på vad de vill. Alla har också rätt att inte tillhöra någon religion alls. Men så har det inte alltid varit. Länge var Sverige ett land med bara en tillåten religion. Den religionen var den evangelisk-lutherska kristendomen. Alla som bodde i Sverige måste tillhöra Svenska kyrkan. Den svenska staten och Svenska kyrkan var tätt sammankopplade. Kungen var kyrkans högsta ledare. Präster var statligt anställda. Kyrkan skötte många uppgifter som staten gör idag. Det var nästan omöjligt att tillhöra en annan religion. Den första stora förändringen kom år 1860. Då fick människor lämna Svenska kyrkan. Men de fick bara gå med i ett annat kristet samfund. Det var ännu inte fritt att välja vilken religion som helst. Det var ändå ett viktigt första steg mot religionsfrihet. Under de följande åren växte diskussionen om religionsfrihet. Fler och fler människor tyckte att staten inte skulle bestämma över religion. Men det skulle dröja nästan 100 år innan full religionsfrihet infördes. År 1951 kom religionsfrihetslagen. Den lagen var ett mycket stort steg för religionsfriheten i Sverige. Lagen gav människor rätt att helt fritt välja sin religion. Man fick också rätt att stå utanför alla religioner. Det betydde att staten inte längre kunde tvinga någon att tillhöra en religion. Religionsfrihetslagen gäller fortfarande idag. Den skyddar både enskilda personer och religiösa grupper. Den är en av de viktigaste lagarna för personlig frihet i Sverige. Under 1900-talets andra hälft ändrades synen på religion i Sverige. Sverige blev allt mer mångkulturellt och mångreligiöst. År 2000 hände något mycket viktigt. Staten och Svenska kyrkan skildes åt. Det betyder att Svenska kyrkan inte längre är en del av staten. Svenska kyrkan blev ett självständigt trossamfund. Alla trossamfund fick samma juridiska ställning. Idag är alla trossamfund lika inför lagen. Staten behandlar inte någon religion annorlunda än någon annan. Det här är en viktig del av en sekulär stat. Men religion spelar fortfarande en roll i samhället. I den svenska skolan finns ämnet religionskunskap. Ämnet ska främja förståelse mellan människor. Det ska också främja tolerans och respekt. Eleverna lär sig om olika religioner och livsåskådningar. De lär sig om kristendom, islam, judendom, hinduism och buddhism. De lär sig också om etik och moral. Religionskunskapen är obligatorisk i den svenska grundskolan. Alla elever måste läsa ämnet oavsett egen tro eller bakgrund. Målet är att eleverna ska förstå varandra bättre. Nu ska vi titta närmare på religionerna i Sverige. Kristendomen är den största religionen i Sverige.
Svenska kyrkan har omkring 5 miljoner medlemmar. Det är ungefär hälften av Sveriges befolkning. Men många medlemmar är inte aktiva i kyrkan. Många svenskar går sällan eller aldrig till kyrkan. Ändå är Svenska kyrkan viktig för många människor. Kyrkan är ofta en plats för bröllop, dop och begravningar. Förutom Svenska kyrkan finns det katolska församlingar. Det finns också ortodoxa kyrkor i Sverige. Andra protestantiska kyrkor finns också i landet. Kristendomen har en mycket lång historia i Sverige. Det finns många medeltida kyrkor i landet. Man räknar med att det finns omkring 3000 medeltida kyrkor. Dessa kyrkor är en viktig del av Sveriges kulturarv. Många av dem används fortfarande idag. Flera av dem är populära turistmål idag. De berättar om Sveriges kristna historia. De medeltida kyrkorna finns över hela landet. Judendomen har också funnits länge i Sverige. De första judarna kom till Sverige under 1700-talet. Judar fick fulla medborgerliga rättigheter år 1870. Men judar har också utsatts för antisemitism i Sverige. Det finns antisemitism även i dagens Sverige. I Sverige finns flera synagogor. De största synagogorna finns i Stockholm, Göteborg och Malmö. Judiska församlingar finns också på andra håll i landet. Judendomen är en del av Sveriges religiösa mångfald. Hinduism och buddhism kom främst till Sverige under 1900-talet. Det hänger samman med invandring från olika delar av världen. Idag finns det hinduiska tempel i flera svenska städer. Det finns också buddhistiska tempel och församlingar. Både hinduism och buddhism har växt i Sverige. De har växt särskilt under de senaste decennierna. Det finns flera olika riktningar inom både hinduism och buddhism. Dessa religioner är idag en naturlig del av det svenska samhället. Tempel och församlingar finns på många platser i landet. Nu ska vi prata om islam i Sverige. Islam är den näst största religionen i Sverige idag. De första moskéerna i Sverige byggdes under 1970-talet. Sedan dess har antalet muslimer i Sverige ökat. Idag finns det moskéer över hela landet. Inom islam finns både sunnimuslimer och shia-muslimer i Sverige. De flesta muslimer i Sverige är sunnimuslimer. Men det finns också shia-muslimska församlingar. Stockholms moské invigdes år 2000. Den ligger på Södermalm i centrala Stockholm. Moskéer finns idag i många svenska städer. De fungerar som religiösa och kulturella centrum. Moskéerna ordnar ofta språkkurser och kulturaktiviteter. De är också viktiga mötesplatser för det lokala samhället. Muslimer är idag en stor och viktig del av det svenska samhället. Nu sammanfattar vi. Sverige är en sekulär stat med religionsfrihet i grundlagen. Men vägen till religionsfrihet har varit lång. Först år 1860 kunde man lämna Svenska kyrkan. Först år 1951 blev det helt fritt att välja religion. År 2000 skilde staten och Svenska kyrkan åt. I skolan lär man sig om religioner för att främja förståelse och respekt. Kristendomen är den största religionen med omkring 5 miljoner medlemmar. Det finns också judendom, islam, hinduism och buddhism i Sverige. Många religioner har en lång historia i landet.
Sverige är idag ett mångreligiöst land med stor mångfald. Alla religioner ska kunna finnas sida vid sida. Det är så ett mångreligiöst samhälle fungerar. Religionsfriheten är en viktig del av den svenska demokratin. Det här var en sekulär stat och ett mångreligiöst land. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.